Vad säger du om att göra något av det här då? Bakircioglu. Kennedy Bakircioglu. Så får han problem i bollhanteringen. Rosenberg reparerar. Långt ut till vänster är Christian Willemsson. Rosenberg i straffområdet. Nu ligger helt plötsligt Rosenberg ner. Någonting händer där inne. Och då är det blåst för... Ja, det mest troligt. Poulsen ligger ju ganska nära till hans. Men den assisterande... Domaren har sett någonting. Det är därför Rosenberg ligger i straffområdet. Fandel springer ut till den assisterande som kanske uppmärksammade vad som hände runt Rosenberg. I höger bildkant såg ni Rosenberg ligga där. Domaren kan ha uppmärksammat det. Och det kan vara ett rött kort. Det är ett rött kort på gång från domaren. Han går till bakfickan. Det är rött kort på en dansk spelare vad det verkar. Där är det. Vem är det som ska ut i danska laget? Ett rött kort, ja. Och det är straff för Sverige! Sverige får straffspark! Det är straffspark för Sverige! Och en supporter rusar in på planen! En supporter rusar in på planen mot domaren! En dansk supporter rusar in på planen mot domaren. Sverige har fått straffspark! Visst pekar han på straffpunkten? Absolut. Men den danske producenten skulle ju gärna få visa oss vad som sker. Här har vi se... Oj, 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 det är ett knytnävsslag rätt och vi ser, in. Assistenten ser det på en gång. Ja, han ser det på en gång. Det är ett rött kort som är givet till en dansk spelare för ett knytnävsslag. Mycket, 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 mycket bra agerat från den assisterande domaren. Och domarna kallar nu till konferens. Om det är med anledning av huruvida det är straff för Sverige eller inte. Eller om det är med anledning av att en supporter rusade in mot domaren. Det kan vi i det här läget inte avgöra. Allt det här hände för en och en halv minut sedan ungefär. Nu konfererar alla fyra domarna om hur de ska bedöma situationen troligen. Han pekade på straffpunkten, domaren. Ja. Kommer ytterligare en supporter in på planen. Ni ser honom springa där. Nej, man kan inte garantera säkerheten här i Köpenhamn. Det är ett mycket tragiskt besked att lämna. Studion, varsågoda. Tack. Ja, ni ser själva vad som händer och vi sitter alltså nere i det området där den första supporten som alltså hoppade på domaren. Och bara den saken att åskådarna här jublar åt det här agerandet från supporterhåll är ju minst sagt uppseendeväckande. Men det som hände här bakom oss, det var ju att supporten precis här nere sprang in och gick på domaren precis som ni såg på bilderna. Men det som är uppseendeväckande, Pelle, det är också hur de här vakterna och läktarvakterna agerade mot honom efteråt. Ja, det är stor, stor skandal. För de gjorde ingenting där med. Ja, jag är fruktansvärt upprörd. De tog honom knappt innan han väl hoppade tillbaka, så det var inte ens någon som tog sig i närheten av honom till en början. De gick långsamt, långsamt. Normalt sett brukar man ju vara van med att vakterna kommer in och nästan glidtacklar ner dem och vrider bort dem. Och det är nästan nu när den andra supporten springer in också. De står ju bara och tittar där igen. Jag förstår inte vad vakterna på den arenan håller på med överhuvudtaget. Och jag förstår domaren att han tar det här beslutet också efter den smällen han får. Ett oerhört nonchalant agerande utav den danska säkerhetsvakterna som finns här bakom, som inte egentligen gjorde någonting. Han fick till och med gå upp i publiken efteråt. I alla fall till en början. Har vi klara beskeden nerifrån? Vi får nu beskeden till er. Jag kan tala om för er om jag kommer i bild dessutom. 3-0 till Sverige! 3-0 till Sverige! Matchen är över. Det är tilldömt 3-0 till Sverige. Oj, det är beskedet. Oj, oj, oj. Med anledning av det som hände på slutet där från supportarna man tagit. Det snabba beskedet alltså att 3-3 förändras till 3-0 Sverige. På grund av den här oerhörda skandalen. Vi ska röva Lasse och Jens säger om en liten stund också.